Då ska vi se. Då ska jag beräkna det här. Jag byter ut A med en 2 och B med en 3. Så får jag 2 multiplicerat med 3 där. Adderat med B upphöjt till 3. Det är ju 3 upphöjt till 3. Och vad blir det här då? 2 multiplicerat med 3. Det är 6. Och 3 upphöjt till 3. Det är ju 3 gånger 3 gånger 3. Plus. Och 3 gånger 3 gånger 3. Det är 27. Och sen lägger jag ihop de här. 6 adderat med 27. Det är lika med 33.